Vänta. Det här är bakgrunden, men det här är ju vår volleyballhall. Och där är du jämt, eller? Va? Där är du ofta. Ja, faktiskt. Vi stör, ja. Vi stör ju våra volleyballtjejer. Ja. Träningshallen var ju fin. Är den rätt ny, eller? Ja, den är ekorre. Den är men vår träningshall, den byggdes, den blev färdigbyggd vid freshmanår. Så, ja. Två år sedan alltså. Ja, eller förra året. Ja. Det är ganska nice. Stelnax, det är ju liksom en snubbe. Så att han bara köpte, alltså han bara gav oss den här träningshallen. Så han, ja. Hyfsat rik sådär. Ja, hyfsat rik. Och han gick på Georgia Tech, så han tänkte ge tillbaka till oss och ge oss en träningshall. Så, tack. Vi uppskattar det jättemycket. Vill ni gå på utkanten och se liksom... Nej, vi vill inte gå utkanten. Vi har sett allting. Ja, men då, vi går hitåt. Det är asbra. Simning kollar vi inte på. Jo, simning ska vi till nästa vecka. För då har vi har en svensk kille som simmar. Annars så brukar de inte. Så han tänkte vi gå och stödja nästa vecka. För det är deras ATC tournament. Han är jätteglad och mysig kille. Så vi tänkte... Ja, gå och stödja honom. Han är jättedålig. Vi skulle baka semlor till honom. Ja. Känner honom, vad heter han? Anton heter han. Anton Lagerqvist. Även om det är samma match. Kommer in där med bussar. Här är vi. Nu måste jag berätta om vår tortyr som vi liksom får. Folk, alltså de är verkligen celebrities. Varje preseason så måste vi klara 3-mile run, vilket är 12 varv runt den här. Det tyckte jag. Underbara friidrottsplanen. Och det är liksom, börjar med att vi måste vakna 6 på morgonen. Det är som det är mörkt, kallt. Nej, vad säger jag? Vakna typ 5 på morgonen, för vi måste vara här 6. Och sen så ska vi springa och man måste klara det 2 gånger. Eller bra. 2 gånger i rad under 28 minuter. Det är, alltså, det är typ lite, typ 5 kilometer. Man borde klara det liksom på 28 minuter. Inte det. Hallå? Ha? Is it a no. No. Let's go. You kind of interrupted it. Hej! Vilka var det? Det var lagkamraterna. Det var en. Men grejen med The 3-mile running är typ att om alla klarar det första gången så behöver vi aldrig springa igen. Eller alltså nästa år. Ja, för i år då. Men jag förstörde ju lite och några 2 till. Tror jag det var, 3 till. Och sen så måste vi alla klara det 4. Alltså jag missade faktiskt bara med 11 sekunder. Men ja, 11 sekunder fattar du, så var de tvungen att springa om i alla fall. Mm. Men det som är jobbigt är, inte jobbigt, men liksom, det blir ett lag liksom. Så att vi måste dit och heja på alla andra. Som inte klarar det. Hejar ni då eller hånar ni? Nej, vi hejar. Det här är någon som inte har klarat, så springer vi till dem. Så här, kom igen! Sådär, för att de ska klara det, men... Vi lyckades ju, vi var ju där typ till november. Det var en som inte klarade det så här. Det var inte du, Sandra. Vad sa du? Var inte du uppe och säga? Jag klarade det efter 3 gånger. Det är bra. Ja, jag behövde bara springa en extra gång. Hur som helst så... Bästa postspelarna. Oh ja. Nej, men så här, så var det ju en som inte klarade alla. Och sen så var jag tvungen att gå dit och hålla på och så. Men det är en magkänsla. Så kan det vara. Ja, det är så det är. Men alltså, coach säger det liksom, det är bara mentalt, vilket är sant. Så vi måste, hon gör det bara för att vi ser hur mentalt starka vi är. Liksom dra ut oss hit 6 på morgonen och så måste vi springa och klara det. Men ja, det är mysigt. Ska vi? Ja, vi rullar, eller? Det är mysigt. Ja, det är jättemysigt. Grejen är, Dan är en sån där människa som tycker det är kul att springa, så jag vet inte om varför jag ens intervjuar henne av alla. Tack, här då, Frida. Vad är det du ser? Det här är house. Eller sorority house, jag vet inte. Nej, det här är en fair house. Jag tror det här är Fiji. Det här är man festar. Men inte ni, men ni är ätligt. Vi går förbi här och ser alla andra festar. Vi är duktiga idrottskvinnor, så vi liksom, det här är off-limit för oss. Men vi åker förbi dem varje helg och ser liksom hur vi skulle kunna haft det om inte vi skulle. Om vi inte spelar, ja. Och hur ett vanligt college-liv är. Ja, och här är, precis bredvid här har vi The Zetas. Det här är deras symbol. Vad är det då? Det är, alltså... det är sororities, det är en tjej. Tjej. Där, ja. Och de bjöd dit oss på middag och sådär, för att de bjuder in olika organisationer. Så vi fick jättegå middag och hänga med alla tjejer. Det var jättemysigt, och nu har vi typ en liten halvfamilj där, säger de. Kommer till våra matcher ibland. Fast, ja. Typ inte sett dem, men ja. Ja, men det var det som var syftet i alla fall. Men vissa är typ cheerleaders och såna där grejer. Så vi brukar se dem. De är jättesmå, såhär små gulliga tjejer som hoppar runt och är typ såhär överglada hela tiden. Mm.
Alltså typ som hemma så spelar vi så här matcher så här hela träningen typ 5 mot 5, springer upp och ner. Det är sån kondition finns inte här. För att effektiv träning i 90 minuter, 2 timmar. Här har vi ganska lång utdragen träning på 2-3 timmar. Där det kanske inte är lika effektivt. Här har vi för en äkta frat house. Ja. Och det är en av våra... Det är lite förfesten ikväll, det är då... Ja precis, de börjar ganska steady nu på eftermiddagen och sen så kommer det bara helt galet. Men ikväll är det party då eller? Ja, det då är det helt galet. Hur mycket folk är det här ute då? Det är överallt eller? Jag vet inte. Jag är ganska dålig på att bestämma hur många det är. Det beror på vilka som har vad. Alltså det är inte... Nej, när det är fotbollssäsong, då är det packat här. Alltså, det är... För här har vi alltså stadion. Ja, här är fotbollsstadion. Och när det är fotbollssäsong och när det är folk tailgate och så här, då är det liksom... Alltså, jag vet inte hur... Men vad snackar... Hur stor är den fotbollsstadion? 35 000? Mer? Mer. Jag har ingen aning. 40-50 säkert, den är jättestor. 45 eller 50, jag tror inte det är mer än så. Men det är stort. Men det är helt galet. Det är liksom, det är ju värsta festen över hela campus. Överallt är det tält och bilar och det är verkligen sjukt. Alltså man blir typ chockad första gången. Alltså första gången. Jag och Frida bara gick runt såhär. Så går vi med backen här och vi bara... Åh herregud. Oh my god. Jag tycker typ inte egentligen om fotboll så jättemycket. Man blir helt inne i det liksom. när man är här. Man dras ju med